Jo, vi skulle inviga ett nytt ställe i Karlskrona. Och det var beläget i ett stort, stort stenhus. Gammaldags. Och ingången då till det här nya stället bestod av två stora järnportar. Och sen fick man gå en lång gång och en trappa upp där själva insläppet var till lokalen med kassan och vakter och sånt. Va? Mm, mm. Och man hade annonserat ordentligt med detta och Limerick skulle då spela premiärkvällen och det var jättekul och det var halva priset på drinkarna och allting sånt. Och klockan 9 skulle vi börja spela och källarmästaren gick där och gned händerna. Vi hade ställt upp och stämt och gjort soundcheck. Och klockan blev 9 och det hade inte kommit en kotte. Mm. Nej. Och vi tittar på varandra så men vi börjar ju inte spela förrän det kommer någon då. Nej, det gör vi ju inte då. Va, liksom. Ja. Och så blir klockan 9:15 och den blir 9:30. Och 9:45 sa källarmästaren, ja det var ju jättetråkigt, när ni behöver inte spela någonting, vi får slå igen, det kom inget folk. Och då gick hon som satt vid kassan långt där uppe, gick ner för trappan, långa korridoren och skulle stänga dörren. Det var bara det att de hade glömt att öppna de stora järnportarna. De var låsta, så folk hade gått där och bankat. Och man hade inte hört in det. Hörde sig inte, va? Bertil Brodeus, välkommen till Turnéliv. Tack så mycket, tack. Jättekul att ha det här. Vad är snabbpresentationen av Bertil Brodeus egentligen? Kan du ge mig den? Okej, aldrig haft något ordentligt arbete, varit musiker i hela mitt liv. Frilans, egen företagare i musikbranschen. Snabbdragningen är börja spela trummor 1962. Var förband på flera spelningar till Tages, Göteborgs största popgrupp. Och förband i vilken form då? Ja, vi spelade i en grupp som heter Baglers som jag startade då i början på 60-talet. Och men det var pop sådär då, eller? Det var pop, jajamän, det var det. Och roligaste minnet därifrån inom citationstecken var väl att jag slog sönder Freddy Skanses nya cymbaler med buckler i. För jag var så nervös och spelade så hårt. Ja. Vadå, fick du låna det trumsetet då? Ja, vi var förband så vi fick köra på deras fina grejer då. Och sedan så spelade jag i diverse krogkvartetter, gick på Ljungskile folkhögskola musiklinjen, bildade dansbandet Limericks 1971 i maj. Precis. Vänta, jag måste visa det här. Det här är en liten tradition jag har hittat i arkivet här. Ska alltså sagt se. Det är en fantastisk svartvit bild på henne ni har. Det ser ut som någon slags karatedräkter av något slag där, eller? Ja, det är ett av de första bilderna som du har... Den vet jag inte ens som jag har själv. Vad kul! Ja, du har ju inte sett den på länge då kanske. Här är den. Nej, just det. Det var lite mer hår också har jag för mig att jag hade på den tiden. Just det. Men hur gamla är det här, vet du? Ja, det är faktiskt från 1971 det där. Aha, oj. Det var den första uppsättningen. Vi började som krogkvartett då med Limericks och körde mycket topplister, låtar och slog igenom så pass tillvida att vi blev ett stort krogband och restaurangband och bokade ett år i taget framåt, så det var verkligen succé kan jag säga. Vad var krogband på den tiden? Liksom? Vad var egentligen man menade då? Det var inte dansband på det sättet som vi... Det var väl dansband också, det kan man säga, men man spelade mer blandade hitslåtar. Det var inte bara svensktopp utan det var även 10 i topp och kvällstoppen och alla sådana där saker. Ja, just det. Lite fräckare sånt. Det kan man säga, om man får lov. Ja. Någonting som är roligt från Limerickstiden, det är ju det faktiskt att jag har fött 4 stycken före detta Spottniks-medlemmar. Ja. Världsberömda orkestern Spottniks. Och det var då Bengt Stonner, som han heter idag, trummor, gick till Spottniks. Ja, och sen så Kent Andersson gick till Spottniks och sedan Vikingarna, en duktig basist från Jönköping. Och sedan Stefan Eriksson som kom från en mycket bra grupp från Karlstad och han kom till Spottniks också. Och sedan Djurivik
duktig sångare och gitarrist som också kom från mig till Spottings. Den enda som inte gått från Limericks till Spottings, det är du egentligen då. Ja, precis. Jag stannar kvar. Det var ju, det är ju många år som Limericks har funnits, och det är klart att det blir en naturlig omsättning. Så jag kan inte säga direkt att det har varit någonting, utan det är klart att grabbarna fick chansen med ett stort världsband som Spottniks var, alltså. Ja, visst. Men vilken bästa plantskolan var förmodligen Limericks då, och sen var det bara liksom hela världen låg framför fötterna där. Ja, lite ödmjukt vill jag ändå säga, haka på det du säger där, Joakim, att jag är väldigt stolt och glad att ha haft mycket duktiga musikanter med mig i mitt band faktiskt. Ja. Alltså, det är jag jätteglad över. Kul. Men hur länge fanns Limericks i den formen som vi nu... Vi la väl ner någonstans på 90-talet, och då blev vi faktiskt kontaktade av Bjarne Lundqvist, legendaren från Striples och Flamingo. Och han hade ju också haft många duktiga musiker i sin egen orkester som hette Bjarnes. Och där kom vi tre stycken killar från Limericks med i den gruppen, med Bjarne Lundqvist. Och det var jättefint år, fina år där. Min far spelade ju i flera olika band, men Allarin bland annat. Och de hade Limericks då som en, liksom en målsättning när det gällde gage sådär, va? På något sätt så visste han ungefär vad ni hade i gage, och hade det som målsättning att vi ska ha minst lika bra som Limericks. Oj då, det var roligt att höra. Men kallar man egentligen aldrig Limericks för dansband sådär då kanske? Jo, det gjorde man. Man kallade det för dansband. Men en sak som till exempel jag är väldigt glad över också, det var när Baldakinen på Kungsgatan i Stockholm hade ett ställe som är King Kreol. Och där gjorde man en sån blandning på 80-talet med en discjockey, en fantastisk discjockey som heter William Freestyle. Och så tog man in då lite, som vi säger, tuffare dansband. Och där körde vi tillsammans många helger under året. Och det var ju fantastiskt vilket drag det var. Alltså. Hur gick det till? Det var då discjockey? Ja, vi turades om hela tiden alltså. Discjockeyn började kvällen och spelade lite kotlettmusik, som vi säger i början. Det innebär att folk ska kunna äta och dricka lite gott. Och sen började vi första passet och dra igång då och körde tre kvart. Och så kom han tillbaka tre kvart och så körde vi tre kvart. Och där gjorde vi en fiffig grej som jag tycker var jättekul. Säg att det var en hitlåt då som låg på första platsen på listorna. Vi kan ta till exempel Like a Virgin eller någonting sånt med Madonna eller sådär. Då körde vi in den låten i samma tonart som originalet med Madonna. Och så började då William Freestyle att spela den som sista låt innan vi skulle gå på. Och när han hade spelat första versen så drog han draperiet och tonade ner Madonnas version, varpå vi hängde på i samma tonart. Och gick in där och så gick han presentera oss. Och så var vi igång och så publiken bara dansade vidare. Så det var jättekul. Men är det svårare egentligen? Diskon, var den svårare att imitera egentligen, eftersom det var först skivmusik som man upplevde det, sa han ju. Ja, jag måste nog svara ja på den. Eller måste... Ja, det är jag alltså. Du har till exempel... Ska du spela riktig discobas med funk och grejer och sånt, så har du ett mer avancerat basspel än vad du har i traditionell dansmusik. Det är inget att snacka om. Det behöver man inte hymla om. Till exempel, och trummorna måste ligga fantastiskt stadigt i bitet också. Liksom, va? Men Limericks omtalas ju faktiskt som, du får ju rätta mig om jag har fel här nu, som är Sveriges mest musikaliska dansband på den tiden. Det är det sånt jag har hört. Jag rodnar lite grann, men jag är så gammal att jag kan faktiskt sitta här och vara väldigt stolt, för att många gånger när folk har gjort reportage om oss så är det få gånger som andra dansband har sagt, liksom, för det är mycket konkurrens och mycket, ja du vet så va? Men de har sagt, framhållit just Limericks som ett av deras absoluta favoritband genom åren. För på den tiden på krogarna då till exempel, så fanns en koncern som hette Vara koncernen, sedermera Sara-bolaget. Just det. De hade väl 30-40 krogar i Sverige, eller stadshotell och även stora restauranger alltså. Och då hade man många
jätteduktiga utländska band som var högt utbildade och spelade sånt, men jättetråkiga på scenen, tråkiga scenkläder, spelade perfekt och det var ingen, det blev ingen stämning och inte listlåtar utan standardlåtar liksom, va. Ja. Och så kommer då unga fräscha grabbar i Limericks som har kört in 20 listlåtar från Kvällstoppen, 10 topp och Svensktoppen, och så kör vi det på kvällen. Folk trodde inte det var sant. Nej. Ett bra exempel kan jag säga, det var när ABBA vann med Waterloo 1974. Ja. Då spelade vi alltså på Trollhättans stadshotell. Och i pausen så sitter vi då, va, och har bandat med kassettbandspelare ABBAs Waterloo. Det är från TV:n då liksom? Nästa... Precis, och radion sändes den ju också över radion. Vad är det för svar? Ja. Och när den vann så hade vi spelat in den då i en paus. Och i nästa paus så satt vi och tog ut den och skrev texten och lärde oss låten. Och så i sista tre kvarten gick vi ner och spelade Melodifestivalvinnaren, wow. Slagerfestival som heter Waterloo för publiken, och sa att den har vunnit och det är Sveriges ABBA. Ja, vi fick ju spela den 4-5 gånger. Ja, det är bra låt också. Och där är ett litet exempel då, att vi var på tårna med aktuella grejer varpå bandet slog alltså också. Att spela på krogen har ju varit ganska intressant med mat sådär ju. Var det inte alltid pommes frites och... Wienerschnitzel och pommes frites var det väl alltid? Ja. Men vi har nog käkat en wienerschnitzel som ingen annan, tror jag. För att när vi spelade på Stadshotellet i Trollhättan på 70-talet så låg vi fejd med köket med, inom citationstecken, lite kul. Och vi hade skojat med dem rejält och satt en sån här... tjurströmsburk i ena hörnet, så när de skulle gå till jobbet på. Men det fick vi tillbaka. Jaså. För när vi spelade på lördagskvällen sen den veckan så skulle vi få wienerschnitzel mycket riktigt med citron och pommes frites och gott i pausen, i spritpausen hette det på den tiden. Jaha. Ja, sista pausen. Ja, då är det sista chansen för folk att beställa det sista. Gud vad jag pratar. Jo, och då fick vi in i köket och det var en sån stor härlig wienerschnitzel, förstår du, med pommes frites och brunsås och den lilla kapris, ja du vet allt. Jag vet, lyx. Och vi började skära och vi skar och vi skar och vi skar. Då var det disktrasor, de hade panerat och stekt till oss. Vi spelade på Hotell Kramer i Malmö som var en fantastisk dansplace. Alltså, just det, just det. Och då skulle killarna i bandet jäklas lite med mig. Så att i pausen, utan att jag visste det, så stämde de om min gitarr ett halvt tonsteg neråt. Och så visste de det, då visste de det, att när vi skulle gå in efter pausen så börjar vi alltid med en lite lugnare låt, va? Ja. Och sen brukar jag dra igång med en rocklåt i andra dansen. Och jag kompade i den tonarten. Men de flyttade ett halvt tonsteg på sina instrument. Det stämde det jag spelade. Just det. Just för det. De hade flyttat de två första låtarna. Då tog jag mitt A-akkord på gitarren. Men det är ju ett ass då, för de har ju ställt om den ett halvt tonsteg. Och så börjar jag. Well, it's one for money, two for the show. Börjar jag då, va? Sen börjar de spela i rätta tonarten av. Och du vet att det stämde ju inte. Och jag blir ju tokig. Och jag var tvungen att gå fram till Tommy som spelar B3 Hammarnorge där och titta. Vad trycker du ner för tangent? Han har ju ett A-dur-akkord där. Ja. Liksom, va? Den är en av de bästa lurigdrägerigrejer jag har råkat ut för. Hur började du helt och hållet med instrument? Vad var det första, din första musikaliska upplevelse? 1962 gick jag på Göteborgs kommunala realskola. Och då såg vi gitarrer i fönstret på någonting som hette, vad hette det? Bytbörsen, vad hette det? Ja, där man kunde byta med skridskor och en gitarr. Var det just det. Bra, just det. Joakim. Är du så gammal? Jag visste, det kommer jag ihåg sådana ställen.
då var det Göran, en av mina bästa barndomsvänner, och Sture som spelar gitarr i många sammanhang sen med mig, även i Limericks. Vi såg gitarrer där och vi blev tända och vi hörde Beatles Love Me Do. Och sen så började vi spela tillsammans då, alltså, va? Ja. Och vi åkte på med spårvagnar med stora högtalare och förstärkare och trummor. Oj. För att åka och repa. Vad kul, jag visste. Så började det, och jag hade min första spelning på Björngårdsvillan när den invigdes. Jag tror det var 1963 eller någonting sånt. Och då spelade jag trummor och fick 5 kronor och en varm korv. Ja. När du bytte skridskorna där, så köpte du trummor istället då? Ja, just det. Ja, det var trummor som var första. Ja, okay. Ja, vad roligt. Ja, okay. Men, och sen bas, men det var helst bas du egentligen ville redan från början. Eller? Ja, men det tog många år, för vi hade duktiga basister, Stefan Eriksson. Jag var tvungen att bli av med dem först, så att vi kunde liksom göra plats för... Kent Andersson till exempel, som spelade med Vikingarna, jätteduktig basist också. Liksom. Nu förstår jag varför du vill bli av med alla till Spotnix, det enda sättet. Kan ni gå uppåt så att det gör lite utrymme här, så att jag är också intresserad av att spela. Precis! Vilken var den roligaste, märkligaste perioden där det var mest? Ja, det var nog 70-talet var nog roligt. Det var ju galet på många sätt och vis. Det var, hur då? Det var ett vilt levande på dansställen och även på fester och allting sånt, va? Okay. Och det var glatt och det var mycket bekymmerslöst faktiskt, alltså. Och man upplevde inte mycket våld eller sådana saker som man läser och ser idag och upplever, alltså, va? Utan ja, just det. Det var faktiskt... Nej, det var ett speciellt årtionde, tycker jag. Jag tycker det, och detta sättet att träffas på också, va? Liksom, va? Det är en kultur, och det är så galet att det ska uppdelas och ses ner på dansbandsgrejerna. Jag menar, liksom, jag brukar säga så här om musik. Bra utförd musik spelar ingen roll vad det är. Det är kvalitet, det är musik det också. Alltså, ja, visst, ja, visst. Egentligen det är det ju lyssnarmusik som man har gjort om till dansbandslåtar många gånger med svenska texter. Ja, visst är det så. Visst är det så. Ja, och jag menar, liksom, att folk som säger det behöver inte vara 50 ackord i en låt, men det kan vara många ackord och vara snyggt ibland. Det ena utesluter inte det andra. Nej, men hur svårt är det? Hur svårt är det inte att skriva en bra låt på 3, 4, 5 ackord? Och jag menar, större exempel än Beatles, det har inte jag. Alltså. Nej, visst. Överträffar det så. Det är världsklass på att sätta korta låtar med refränger och verser som sitter som en smäck i skallen. Men du, har du spelat på båtar och sånt där till exempel? Ja, det har jag gjort också. Och vi kompar ju alltid artister där på båtarna. Det var ju till, vad heter det... Åland. Just det. Ålandskryssningen. Och så skulle vi kompa Kurtan. Det var ett roligt minne. Lasse Brandeby, vet du. Aha. Ja, så kommer han. Och traditionen var alltid det att... För att showen, när vi skulle kompa artisten, var ju på kvällen sen. Sent på kvällen, vid 11 eller någonting sånt. Ja, på kryssningen då. Så ringde vi till Lasses rum på båten... Kan vi repa nu showen? Nej, vi behöver inte repa, sa han och la på. Nej, just det. Nej, och så kommer vi till, har vi spelat dansmusik, och så kommer Lasse ner, Kurtan klädd. Och ridån går, och det sitter 700 gäster och väntar på en show. Och han går ut på dansgolvet och säger, och så vänder han sig till oss och börjar showen. Jaha, grabbar, vad ska vi göra för någonting? Och då är det ganska skönt att ha mer rutinerat folk som kan sina instrument och just låtar, alltså. Så säger han bara, vi kör den här, flickor bak i bilen, dadudidam, och han bara tog den ena låten efter den andra, och det var bara att hänga på. I Limerick så hade vi ju då faktiskt en specialbeställd vän med förhöjt tak som hade både instrument och alla killarna i. Du hade väldigt höga instrument då, eller? Okay. Ja, om det var instrumenten som var höga, det vet jag. Där ska jag bara. Och det var ju ett minne också, när den stora snöstormen drabbade Sverige. Jaha, just det. Vilket år var det? Ja, du. Någon gång. Jag vet 95. Inte. Ja, vi hade i alla fall den här bussen. Mm.
Och vi körde motorvägen då på slätterna. Och det blåste och jag körde bussen och jag vågade inte släppa gaspedalen. Vi gick i 40 km i timmen och alla bilar och långtradare låg i diket och vi bara körde. Men... jag vågade inte släppa gaspedalen. Nej. Nej, visst. Det är ju såna här matställen och så här taverner och sånt. Hade ni någon favoritställen att stanna till vid och checka? Kommer du ihåg det? Nej, ett som var klassiskt bland, ja, det finns så många, men Brålanda när man skulle till Karlstad till exempel och lira. Mm. Det stannar man ju på vägen upp. Det var liksom en bra anhalt på vägen upp och även på natten då när man körde tillbaka. Vad är det så här favoritnattamat så? Tror du eller ej, men pyttipanna ägg var väldigt gott mitt i natten. Ja, visst, ja, visst. Vad som hände sen var ju sen när branschen började gå ner på 90-talet sen då man tappade publik och det var sådär då. Då hade en kille, en granne till mig som heter Hasse Holmqvist, bland annat spelat med Tor Eriks också kan jag säga, bara för att nämna nu när vi pratar om Hälsband. Ja. Han och jag, vi bildade en grupp på två man som heter Vår du vill. Just det. Och det var ett av de roligaste sakerna som jag har upplevt i mitt underhållningsliv vid sidan av musiken. Därför att vi blev tvungna att gå in i studion och själva spela in bakgrunder. Ja, ni gjorde allting på två personer live då, liksom, ja, men med bakgrunden. Ja. Och det roliga var det att vi köpte inga bakgrunder. Vi spelade alla instrument i studion och så mixade jag kompet som ett liveband. För det skulle inte låta två killar på en CD. Nej, just och det. Sen så spelade vi då instrument, sax och gitarr live och så sjöng live till detta. Mm. Och vi uppträdde faktiskt på Christer, i Stefan och Christer, Stefans födelsedag. Jaha, trevligt. Ja, på Björkgården hette det väl utanför Falkenberg. Och där var det en kille som betydde mycket för oss som heter Magnus Wernersson. Som hade reklamfirma och som jobbade med företagsevent. Mm-hmm. Och han gillade vad han hörde och han sa det att grabbar, ni låter jättefint, ni spelar hitlåtar och danslåtar. Ni ska köra en show också så ska jag boka företagsspelningar. Mm-hmm. Just det. På den vägen blev det, ja, just det, just det. Och efter ett och ett halvt år så small det. Så det, ja, det jag kan inte nog beskriva det. Vi fick turnera med Telia. Vi jobbade för SSAB. Vi jobbade med Volvo. Vi jobbade med alla stora företag och var ute och turnera och gjorde detta. Och det var IKEA. Det var fantastiska i tid alltså. Helt underbart. Och du vet att varje företag som hade 60-årsjubileum, de bredde på ordentligt med kända kockar från kockmästarna i, från TV. Just det, allting, bästa utav allting. Så vi hade världens bästa, bästa musikcheck hade vi i flera år. Sen så kom ju nostalgin tillbaka och jag bildade ju bandet Shed Ventnik som var en gitarrgrupp. Ja. Vi tänkte att vi skulle hylla gitarrhjältarna, de tre största gitarrbanden som 60-talet hade och 70-talet. Shadows, Ventures och Spotniks. Ja, så vi Shed Ventniks. Precis, det är väldigt roligt. Ja. Bra namn. Och vi gjorde ju lite turnéer och konsertturnéer och allting sånt för European Concerts där och det var ju fantastiskt roligt. Ja. Ja. När jag får en timme över så går jag ner och spelar på min bas och då är jag överlycklig. Och då kan jag känna så varje gång, nu måste jag skotta här hemma för nu har jag snöat igen. Liksom. Men klockan 4 i eftermiddag då kan jag gå ner och så kan jag sitta och spela bas själv. Mm. Och då är jag lycklig alltså. Musiken har man alltid med sig, det är ju det. Ja, liksom. Ja. Ja, precis. Tack för att du ville vara med, Bertil. Jättekul. Vi kanske hörs igen på det här sättet då. Det hoppas jag verkligen, så kan vi berätta mer. Tack så mycket. Ha det bra. Tack så mycket.